Hur vi använder svenskan har betydelse. Allt är energi och all energi vibrerar. Allt som existerar har en unik vibration som gör att den ser ut och beter sig på ett visst sätt. Det är därför vi kan se dem som separata enheter som skiljer sig från varandra. Språk är viktigt. I've had some time to be thinking. Apple not far from the tree. And boat wants to sail, not be sinking. Justice will come, we'll be free. Freedom will arrive. Freedom side by side. Varje ord och ljud har en specifik påverkan på den som lyssnar, talar eller läser, men också på allt omkring oss. Språk är så mycket mer än ord. Det är ju känslor, intention och innehållet i den energin som jag sänder ut när jag pratar, eller du pratar. Musik är ett språk som alla människor förstår, oavsett var de kommer ifrån eller vilken språkförmåga de har. En del säger att allt är musik. Att hela universum är musik. Vissa ljud kan vi inte höra för att frekvensen är för ljus eller för mörk, men allt som existerar ger ifrån sig ljud. Musik kan vara som matematik, en uppbyggnad av toner efter kalkylering enligt former som skapar fantastiska symfonier. Men samtidigt så är musiken också bara en dans som inte går att förklara eller sätta ord på. Men den går att känna och uppleva. Det är tid att få lära sig att använda och uttrycka känslor. Föra in nya sätt i skola och utbildning som ger plats åt andlighet och känsloliv. Släpper vi taget om att mäta hur väl en kan återge information och istället titta på graden av engagemang. Kan vi väcka engagemanget i våra ungdomar så ser framtiden väldigt ljus ut. Tanken för att jorden ska utvecklas är väl ändå att vi ska bli bättre med varje generation. Låt oss ta paus från kritik, resonemang och argumentering och istället lyfta fram kreativitet, gestaltning och upplevelse. Istället för slutresultat, fokusera på vad som händer just nu. Vad är din källa? Mitt svar är, jag är källan. Det är jag som ger den här informationen från mig själv. Alla stora saker som någonsin uträttats har gjorts av personer som totalt hängett sig, lagt ner sin tid men framförallt energi i sin sak. Det är därför viktigt att skifta fokus från att prestera rätt resultat till att arbeta med engagemang. Det handlar inte längre om att enligt mallen kunna säga eller göra någonting. Det handlar om att vägleda en elev genom utveckling av känslor, rörelse och skapande. Så att eleven får leva enligt sin egen sanning och med sin unika personlighet göra sitt avtryck i vår värld. Dags att ge elever plats att komma med nya arbetssätt. Du är kapabel till mer än du tror. En människas energi är storartad. Vi bör få lära oss att förvalta den bättre och att medvetet använda den. Vi har länge låtit eleverna vara källkritiska och ifrågasätta allt och även sig själva. Nu är det dags att kliva vidare. Från rätta svar till rätta uppgifter. Som ger plats åt elevers olika tolkningar och resultat. Många kan säkert argumentera för ett redan väl fungerande system som finns av en anledning. Och att det skulle inte bli lätt att lära ut på ett nytt sätt. Kanske även att mitt tal inte uppfyller de specifika krav som gäller för den här uppgiften. Men jag vill ändå hävda att essensen är uppfylld. Tala för sig, kunna genomföra en arbetsintervju. Gå framåt i världen med säkerhet mot sina mål och utföra saker. Precis det jag gör. Väljer att vara eleven som kommer med någonting nytt. Ett kort samtal kommer troligen inte att totalt ändra din livssyn. Men det som berör på djupet är ändå den förändring som du ser i mig. Och kanske väcker den nyfikenhet. Eller till och med engagemang. Vibration är ett varande. Och din vibration förändrar din aura och allt med dig. Du, varje man, kvinna, barn och djur besitter samma kraft. Det handlar om att använda den. Känn dig själv och känn din kraft! Filosofin studerar kritiskt de mest grundläggande frågorna. Vad är sanning? Vad gör en handling värdefull? Musik är så mycket större än filosofi. Om filosofin är frågorna, kanske musiken är svaren. Freedom has arrived. Freedom is you and I. Freedom has arrived. Freedom we. Arrived.
freedom has arrived.